Hej, jag heter Johan och arbetar i Legal Support här i Flyghjälp. Om du ska mellanlanda på din resa men blir försenad från avgångsflygplatsen, då kan du ha rätt till en kompensation. Men det är viktigt att det är en samlad bokning och att resan har samma PNR-kod hela vägen. Dessutom så ska du komma fram till din slutdestination mer än 3 timmar för sent. Du kan även ha rätt till återbetalning av vissa utgifter som till exempel övernattning, mat och dryck om de har uppstått i samband med förseningen. Använd gärna vår beräkningsapp längst ner på sidan för att se om du har rätt till kompensation.